Jag tänkte i den här filmen visa lite hur vi kommer igång med första laborationen och framförallt hur vi kommer igång med det här virtualiseringsverktyget Vagrant och kan starta igång en virtuell maskin istället för att behöva installera all programvara som behövs på våra egna maskiner. Nu kommer ni se kurshemsidan här, men som ni ser så är det i ett ganska tidigt stadie innan kursen har börjat, så den är inte påfylld med information. Men det finns lite länkar som jag i alla fall tänkte visa, till exempel länken Virtualization som finns här nere, som egentligen beskriver lite det här med hur vi virtualiserar maskiner i vår egen maskin, så att säga, i vår egen dator. Vi kommer använda ett program som heter Vagrant och det finns lite information om det här. Det finns en liten video som ni ska titta på som egentligen introducerar vad Vagrant är och vad man egentligen använder det till. Så jag kommer inte lägga någon tid på att gå igenom de sakerna. Det man behöver göra dock innan man kan komma igång med Vagrant är att installera en hypervisor av något slag. Vi rekommenderar att man använder gratisvarianten VirtualBox. Det finns även varianter som VMware som ska fungera lika bra. Men man behöver alltså installera ett sånt här program som egentligen gör det underliggande jobbet för att skapa virtuella maskiner. Och sen måste man installera Vagrant. Det är egentligen bara att gå till de här sidorna, välja det operativsystem man har och installera de här två programmen, så ska allt fungera. Och det är lite det jag tänkte vi skulle titta på, hur vi liksom kommer igång, hur kan vi använda Vagrant. Vi har nämligen skapat en konfigureringsfil som Vagrant kan läsa in, och utifrån den så kan den helt enkelt installera och sätta upp en helt virtuell maskin. Det kommer vara en Ubuntu i det här fallet som installerar all den programvara vi behöver just för den här första laborationen. Och så slipper man installera det på sin lokala dator och skräpa ner den med massa saker som man sen kanske vill avinstallera. Vilket också gör att man kan göra bort sig lite på den här maskinen. Då kan man bara ta bort den och köra om den på nytt och så har man allt nyinstallerat från början. Vilket är, ja, det är väl i många fall så man jobbar som utvecklare idag, att man har sin utvecklingsmiljö på en virtuell maskin. Då vet man att man sitter på samma typ av maskin som kollegorna man jobbar med, och att man inte introducerar några saker som bara funkar i den egna miljön, utan att det verkligen funkar på samma miljö som man i senare slutändan ska publicera sin webbapplikation på. Nåväl, vi går i alla fall vidare. Vad jag egentligen kommer följa i den här, nu ser ni att just nu är den överkryssad här, den är väl inte riktigt helt färdig, den här första examinationsuppgiften. Men vi kan i alla fall gå och titta på den här. Nu ser det kanske lite konstigt för jag är tvungen att dra ihop fönstret när jag spelar in den här videon. Men här är lite information om hur vi kom igång, och vi har väl egentligen pratat oss fram till den här rubriken. I labben ska vi använda någonting som heter Jekyll, och det behöver vi installera och hålla på, och det hjälper oss alltså den här virtuella maskinen med. Men det första vi ska göra, vi ska ju naturligtvis använda Git och GitHub i den här kursen också, och vi ska ha skapat ett GitHub-repo till er. I den här gången är det i organisationen 1DB022 istället för 021 som det var i förra kursen då. Men ni har fått ett examinationsrepo där också som är uppbyggt precis på samma form. Så vi kan väl helt enkelt, jag har skapat mig ett eget litet repo som jag kan jobba med, så jag sätter igång och kör det. Och då har jag min terminal här, den kanske ser lite annorlunda ut än några av er, men det är för att jag har installerat lite specialsaker som jag har hittat som jag vill ha när jag kör. Vi börjar med att klona ner mot repo, och jag har skapat ett repo som är tomt då. Det är på liknande sätt ni kommer få, fast med ett eget användarnamn här. Och då kan man ju ta adressen till det här och klona. Nu använder jag SSH-nycklar här, så jag tar den git-adressen där. Men precis på vanligt sätt, git clone, och så klistrar jag in adressen och så kör jag, klonar jag ner det där. Nästa steg är ju att vi ser till
att vi beger oss in i den mappen som skapades, och den bör ju ha samma namn som repot. Så jag börjar skriva THI och någonting, och så tar jag tabtecknet, så listar den ut att det finns en katalog som heter det där. Och nu ser ni, nu har jag lite installerade plugin här som kollar av och ser att jag befinner mig i masterbranchen och att jag är up to date med det här. Vi går tillbaka till instruktionerna här, och vi ser här nu att nu har vi gjort punkt 2 egentligen, va? Vi går vidare till punkt 3. Och här ser vi då att vi ska göra en pull på ett färdigt repo som egentligen innehåller den här vagrant-filen och lite grann som vi behöver, som hjälper er att installera den här virtuella maskinen. Så vi måste göra en git pull på det här. Viktigt att komma ihåg och inte köra git clone på det, för då kommer ni klona ner ytterligare ett repo i ett eget repo och det blir tokigt. Och tänk på då att vi kör git pull istället. Så jag kopierar ner den där. Och vi tar upp terminalen och klistrar in. Och så kör vi ner det. Och då börjar jag ha fått dit lite filer, va? Vi ser att vi kan skriva ut dem i lista så. Vi har till exempel en Vagrant-fil som Vagrant vill ha. Vi har lite olika skript som installerar lite olika saker. Vi ska installera Node på den här maskinen, Ruby, någonting som heter RVM och så vidare och så vidare. Vad vi nu skulle kunna göra, nu hoppar jag nog över det steget i det här fallet, men det är ju egentligen punkt 4, att ni helt enkelt pushar upp det här till ett GitHub-repo. Och nästa steg blir egentligen att följa den readme-fil vi har fått ner. Nu använder jag länken då istället och tittar, så jag går direkt till det repot vi har gjort en pull på. Och här finns lite information. Vissa saker återkommer här. Vi ser att vi har ju gjort en git pull på det här. Och vad vi helt enkelt ska göra nu är att vi ska starta upp den här virtuella maskinen med hjälp av Vagrant. Och det enda man behöver skriva då är Vagrant app. Nu kan det vara så här att det här kan ta lite tid. Det är dels så ska den ladda ner en Ubuntu-bild. Den ska börja installera massa saker på den, så det kan ta några minuter. Det kommer komma lite röda kommando och lite varningar hit och dit. Men vi får helt enkelt ignorera dem här i början. Det är bara första gången vi kör den här Vagrant-app som det kommer ta så här lång tid. Men man får vara lite beredd på det, och jag kommer ju pausa den här filmen under tiden det kör. Så jag kör Vagrant app här, och ni ser att det bör sätta igång och göra massa saker. Den håller på att installera en Ubuntu på min virtual box som jag har i bakgrunden då. Och den kommer köra. Okej, nu hittar den att det fanns någon nyare version. Och nu ser ni, nu fick jag i och för sig ett filmmeddelande här som var väl på ett sätt bra att jag fick. Det visar egentligen att jag har en Vagrant-maskin redan igång på samma port som man säger. Så det ligger redan en Vagrant-maskin och lyssnar på vissa portar på mitt operativsystem. Så jag fick en liten krock här, så jag måste först gå och stänga ner den. Det hade jag glömt att göra. Så, vi kör Vagrant app och testar igen. Och vi ser ju här att den konfigurerar det här operativsystemet åt oss och kör igång den här virtuella maskinen. Nu kommer den stå här och hålla på och installera massa saker. Det kommer komma vissa röda delar i när den kör igenom det här, men det är inte att bry sig om. Så jag pausar lite här och återkommer när den är färdigladdad. Då ska vi se. Nu verkar den vara färdig. Jag hann gå och hämta lite kaffe här. Det tog en liten stund som sagt var. Och det sprutar ut massa rader här i terminalfönstret som visar vad som händer och sker egentligen. Man förstår väl inte en bråkdel av dem kanske, när man inte är van. Men det har i alla fall installerats något, så långt kan vi väl säga. Så vi går vidare. Vad har vi nu gjort? Jo, vi har gjort punkt 2 här. Och vad vi nu ska göra är att vi ska helt enkelt logga in på vår virtuella maskin.
Vi sitter ju på vår lokala maskin, kommer jag benämna den. Men vår virtuella maskin har vi ju nu installerat. Så det ligger alltså ett Ubuntu där och kör helt enkelt ett operativsystem. Så vi ska egentligen ansluta oss mot den. Och det gör vi genom någonting som kallas för SSH. En del av er kanske känner till FTP som man har kanske anslutit mot server och skickar filer och sådär. SSH skulle vi kunna kalla något liknande. Det är lite vanligare i Unix-världen, lite säkrare och lite bättre. Och man kan utföra massa kommandon helt enkelt på den servern vi beger oss till. Så vi går till vår katalog där vi körde Vagrant app och skriver Vagrant SSH. Och nu ska ni se att vi automatiskt blir inloggade på. Ni såg att nu försvann min färgkod och lite sånt där. Högst upp står det Welcome to Ubuntu. Vi kan väl öka ut det där fönstret lite. Någon installation, det står, ja, tydligen behöver vi inte installera. Det är lite varningar här vad det gäller language pack och sånt där. Det kan ni väl installera om ni vill. Kör man det där kommandot så bör den installera de där delarna. Jag gör inte det, jag ignorerar den varningen. Likaså den där, den vet jag faktiskt inte riktigt vad den är, men den får vara. Och vi ser att vi befinner oss nu på Vagrant Ubuntu, helt enkelt. Så alla kommandon jag kommer skriva nu kommer vara i den virtuella maskinen, inte i min lokala alltså. Så skriver jag till exempel ls för att lista filerna, så ser ni att det helt enkelt är tom, för jag befinner mig i min hemapp på den här Ubuntu-servern. Skriver jag cd/ sådär, så hoppar jag ut i rotkatalogen och skriver jag ls då. Så ser ni att det finns massa filer som, eller massa kataloger som påminner, eller som man kanske inte känner igen om man inte har jobbat i Ubuntu-miljö förut. Men det här är alltså rotkatalogen i en Ubuntu-maskin nu som jag har. Vad vi kan se är att vi har en mapp som heter Vagrant. Och det är egentligen där vi ska ha vår arbetsmapp på den här servern. Så oavsett var man befinner sig när vi direkt har loggat in, så kan man skriva cd/vagrant för att bege sig till den här mappen. Det bör också vara det som står här i punkt 4. Nästa punkt. Nu befinner vi oss i vår arbetsmapp och där finns det förmodligen då en package.js. Vi kan väl se vad det ligger för filer där. Vi kan faktiskt se, ni bör egentligen känna igen de här filerna, va? Den här Vagrant-mappen, den ligger ju inne i den virtuella maskinen nu. Men det är faktiskt en direkt spegling mot vårt repo ute på vår lokala maskin. Så skapar jag en ny katalog här som vi döper till test på det här viset. Så kör vi ls igen. Så ser ni att, ja, test dyker upp där också. Så det är egentligen vår spegling från den virtuella maskinen till den lokala, så att vi kan ändra på båda ställena där. Skapar jag en fil via kommandon här, så bör den dyka upp ute i min lokala. Alltså i det här fallet är det ju mitt Mac-operativ. Vi tar bort dem där och låter det vara. Men vi ser också att vi har en package.json. Och det där är ju filen som det här programmet npm, som ni säkert känner igen från tidigare kurser. Vi har behövt köra npm install. Och då läser den från den här filen och installerar en mängd olika paket och grejer. Ni kan gärna öppna den här. Nu ser man ju inte så bra här kanske. Och se vad det är egentligen som händer. Men vi behöver inte riktigt bry oss om det, utan vi kör kommandot npm install, vilket gör att vi kommer installera lite saker som vi kommer behöva. Och den här installationen, den kör ju helt enkelt på på vår Ubuntu-maskin. Vet jag inte riktigt vad jag fick för varning där, men det var nog bara en varning som sagt, så den ignorerar vi. Så
Sådär, det tog någon minut. Det här behöver man bara göra första gången vi kör igång det här, så vi installerar allting från början. Men det tar som sagt en liten stund. Vi kör och tittar. Och vi ser att vi har fått en Node Modules till exempel här som har gett oss, ja, helt enkelt lite paket och saker som vi behöver för att kunna köra igång det här. Så, dags att sätta igång vår Jekyll-site. Och då skapar vi vad man kallar en scaffold Jekyll, alltså en projektsida som är redan lite påbörjad, som ger oss liksom skelettet till vår sida. Och det gör vi genom kommandot Jekyll new src för source. Då kommer den skapa hela den här sajten i en katalog som heter source helt enkelt. Så den kommer lägga till en katalog. Och det ska ni göra. Jekyll new src, va? Och då säger den att den har installerat en sån i katalogen SRC, så då går vi väl in i den och vi kollar att det finns lite filer där som man kanske känner igen om man har lite erfarenhet av Jekyll. Vi har lite SAS-filer och vad det nu kan vara. Så, då har vi egentligen installerat allting och vi kan hoppa vidare på Daily Workflow. Och det är ju egentligen då när man ja, startar igång sin maskin om dagen och sen börjar man med att logga in på den. Man beger sig till Vagrant-mappen och helt enkelt ja, det vi tidigare har gjort i den här filmen. Det som är nytt här är punkt 2. Vi ska dra igång ett kommando som gör att den ligger och lyssnar på när vi gör ändringar i vår Jekyll, i våra Jekyll-filer, så kommer den kompilera om den här sajten så att vi slipper manuellt göra de delarna. Jag ska visa hur det går till. Men hur som helst, vi ska köra kommandot npm run watch. Det klistrar jag in här så ska vi se vad som händer. Och den verkar ju köra någonting här, va? Vi ser att den gör något slags kommando. Den läser in en konfigurationsfil, någon typ av source-fil, vart den kommer kompilera ihop alla filer och egentligen skapa HTML-filer. Säger att den är färdig och ger oss en adress som går till port 4000. För att testa det här så öppnar vi en ny flik i webbläsaren och helt enkelt skriver localhost och colon 4000 så att vi går på port 4000 och vi ser, där har vi vår sajt. Observera nu, webbläsaren den körs ju ute i mitt Mac-operativsystem, men eftersom vi har gjort en, vad man säger, en portning mellan de här portarna, så anropar jag mitt localhost ute på min Mac, alltså min lokala maskin, så kommer den ansluta till port 4000, men den kommer då hoppa vidare egentligen in i port 4000 på min Ubuntu-maskin och där hittar den helt enkelt Jekyll-sajten. Så att vi kan kolla på vår sida utifrån, det gör vi eftersom vi inte har någon webbläsare eller några grafiska verktyg i vår Ubuntu, så kan vi använda den i vårt vanliga operativsystem, vad det nu är för typ vi kör. Och vi ser att vi har vår lilla scaffold-site färdig och klar här. Nu är det helt enkelt att sätta igång och jobba med det här. Man öppnar upp sitt, vad man nu vill ha för typ av ID. Ni är ju kanske vana att köra WebStorm, så gör det. Öppna upp ett nytt projekt och peka det egentligen till source-foldern. Jag skulle ju faktiskt kunna göra det. Jag har WebStorm här. Vi tar Open. Nu ska vi se. Nu har jag det. Nu ska jag öppna mitt och den har jag i mina courses. Ett evenal. Där är mitt examinations och där har vi
Source-katalogen. Det här sker ju naturligtvis i min lokala maskin. Eftersom vi har den här speglingen så allt som vi gör på vår lokala maskin kommer ju återspeglas på vår Ubuntu. Och jag tar tjus på det. Och då bör vi ha fått in, jag ska fixa till fönstret lite här. Precis på vanligt sätt i WebStorm. Vi har vårt projekt här. Och vi ser att vi har vår sida här helt enkelt. Och här kan man gå in då och ändra. Nu ska vi se. Här har vi någon slags indexsida. Så om jag skriver det där istället. Och sparar. Så tar vi upp terminalfönstret igen och då ser ni att det händer någonting här. Den började helt enkelt eftersom vi har startat den med en watch. Så gör den helt enkelt, den upptäcker att vi har ändrat i olika filer och bygger om sidan. Så förhoppningsvis så fort vi har sparat så bör vi ha någon slags förändring även på vår vanliga sida, va? Vilket är ganska smidigt, så att sitter vi och ändrar saker och ting här inne så kommer automatiskt uppdateringen ske i sidan. Jag kan väl ta ut den där och så ser vi, så gör jag någon liten ändring här. Och så sparar jag den och där ser ni att den körde igång och regenerating filmen. Det är ganska smidigt, dock ska man vara medveten om att i början kanske man håller på att ändra den här config-filen. När man ändrar i den så kommer inte den här automatiskt köras, utan vi tar kontroll C, pil upp och kör kommandot igen så att den får göra om steget manuellt. Men det gäller med de här config-filen. Ska vi se om den har uppdaterat den här. Ja, och då ändrade den titeln på den här sidan. Ibland kan man också vara medveten om att det kan ta några sekunder innan den hinner uppdatera. Det så att man kanske får uppdatera sidan några gånger innan man ser att det har slagit igenom. Men helt enkelt så är det tänkt att vi jobbar på det här sättet. Vi har alltså en virtuell maskin där alla våra filer ligger. Men det finns en spegling ut och med hjälp av det så kan vi öppna dem i vår favorit editor som vi har på vårt eget operativsystem och kan då sätta igång helt enkelt och bygga vår sida efter konstens alla regler vad det gäller det här med SAS och Jekyll. Men det är ju lite det uppgiften går på, så det får ni läsa mer om där. Vi ska också komma ihåg att när vi är klara för dagen så, som jag visade förut, vi ska ta upp terminalfönstret. Så, okej, nu ligger vår Jekyll-server igång här och lyssnar på vad vi nu gör. Tar jag kontroll C så stänger den av den här lyssningen. Då bör vi få upp, om vi försöker nå sidan, att den inte kan öppna något. Den har liksom ingen Jekyll-sida som ligger och körs. Sen vill vi kanske från den här bege oss ut till terminalen på vår lokala maskin. Då skriver vi exit. Då lämnar vi vår Ubuntu och ni ser att min färgkodning är tillbaka. Och ni ser att jag har fått ett litet rött kryss som indikerar att jag har ju gjort lite förändringar nu. De måste jag ju naturligtvis pusha upp till GitHub så att vi ligger i synk i GitHub. Och det kan ju vara lämpligt att göra då när man är klar för dagen att man kör sin push där. Eller under tiden man jobbar naturligtvis, man lägger till olika features och så gör man olika commits också. Dock ska vi komma ihåg en annan sak. Ni såg ju i början där att jag verkade ju ha flera olika virtuella maskiner igång. Och så kan det vara när man sätter igång och inser att man tycker att Vagrant är ganska bra. Så det mesta jag utvecklar så har jag en Vagrant-maskin som jag kör. Men nu, när man är klar för dagen så bör man stänga av den där. Och då finns det ett kommando som heter Vagrant Halt. Och då helt enkelt sätter man att man gör en shutdown på sin virtuella maskin helt enkelt. Och removing host, så att då har man inte sin Vagrant igång. När man sen kommer och vill starta igång den igen, då kör vi Vagrant up.
Då rullar den igång vår, precis som jag. Det är ju den här som står i Daily Workflow. Och förhoppningsvis så ser ni att vi behöver ju inte göra några installationer eller någonting sånt, utan den gör lite, den laddar in den här Ubuntu, den sätter upp portarna. Där har vi den där 4000 till 4000 som gör att vi kan öppna webbläsaren på port 4000. Så, vi kör Vagrant SSO. Inloggade på vår Ubuntu-maskin, CD, Vagrant. Och här hade vi NPM Run Watch, va? Nu är ju allt färdiginstallerat och klart, så det var ju bara första gången det tog sån där tid innan vi kunde sätta igång. Och här har vi vår sida igång igen, va? Så, en liten kort, ja, den blev kanske inte så kort, men en liten film om hur vi kom igång med Vagrant och den här laborationsuppgift 2. Det viktiga är att inse vad ligger på vilken maskin. Det här fönstret, då är jag ju inloggad i min Ubuntu-maskin, va? Här så jobbar jag ju egentligen mot filsystemet på min lokala maskin. Men eftersom den här source-mappen och Vagrant-mappen är, eller source-mappen ska jag säga, är speglad. Så det som jag uppdaterar här kommer ju också uppdateras på min Ubuntu-maskin. Och det vill säga då på min Jekyll-server. Mm.